Chefen blev trött på fångsyftet. Och så drar han upp fångsyftet. Bortifrån värdet kommer grom. Bussen på spyrsarna. De tar bort den som inte får zon på honom. Kommer det skönt igen. Det är så trångt när det kommer snö och alla skit. Här kommer 600 borta. Inte den sista som kommer först. Jag gör slut, här kommer den. Här kommer den. Det är granbussen.